Hej! Det är otroligt roligt. Det är faktiskt, jag är extra pepp och glad idag, för den här covid-isoleringen har ju varit en utmaning på många plan. Och att faktiskt få stå här inför livslevande människor utan en skärm emellan känns superfint. Och jättetack för att jag har fått komma hit idag. Ja, vi ska ju närma oss köksingångar och portvakter. Och jag tänkte att vi skulle börja eller ta vägen till köket med hjälp av Britta i Grosshandlarhuset. Är det någon som har sett den här filmen från 1946? Eller läst boken som kom 1940? Då får man i alla fall lära sig att det kan vara rätt problematiskt att hitta rätt dörr in till ett hus och en våning. Den här boken, filmen ska jag säga först, utspelar sig på 1940-talet. Men boken utspelar sig under tidigt 1900-tal. Och i filmen då får vi möta Britta som oerhört målmedvetet byter fattigdom, surt saltat fläsk och skogsstigar mot kristallkronor, ostron och storstadsavenyer. Och hon gjorde precis som många andra flickor kring sekelskiftet. Hon tog tåget till Stockholm för att ta tjänst som piga. Och i bokversionen så är det faster Ida här som kommer och möter henne vid tåget. Och av släkten så betraktas faster Ida som en person som har kommit upp sig i världen. Hon är släkten Månssons märkvärdigaste person, står det. Och det är för att hon har under många år jobbat som piga hos grosshandlaren på Strandvägen. Hon har jobbat där så länge så att hon har blivit trotjänarinna. I alla fall, Ida möter upp Britta som har klätt på sig sina absolut finaste kläder. Hon kommer i en vadmalsklänning, hemstickade strumpor och smoläders kängor. Och sen i början av den här romanen så målas då kontrasterna upp av det här torftiga torparlivet som hon lämnar för att byta mot ett mer, så småningom i alla fall, överflödigt storstadsliv. Och när de då tar sig från tågstationen med hjälp av både ben och, men också bitvis en bit av vägen, droska. Så, ja, dels så målas ju det, och det är köttbutiker där det är liksom smällfullt med korvar och skinker, och det är bagerier där det liksom bara pösar över av grädde och krokanter och bakverk. Och, så att den här kontrasten jobbar de jättemycket på. Men då på vägen innan de kommer fram till grosshandlarhuset, då berättar Ida att grosshandlaren är en av stans rikaste män. Han bor i ett hus på den finaste gatan i hela stan. Och även själva huset är ett av de finaste. Det är så fint så att man nästan tror att det är ett slott. Det är så här tinnar och torn på sidorna och så. Ni ska snart få se det. Men först så stannar de här på Strandvägen, nummer 31. Det står inte i boken, men i filmen så har man förflyttat handlingen hit. Och då står de utanför den här porten och så säger Ida: "Detta är den stora porten. Den får du inte på villkor gå igenom. Du får inte finnas där." Och där får hon, Britta, sin första lektion i de arkitektoniska gränsernas anatomi. Istället då så fortsätter de runt hörnet och tar sig in i våningen via kökstrapporna. I filmen,
i filmatiseringen så går det lite annorlunda till. Då kommer Ida inte och möter Britta vid tåget. Istället tar hon sig dit på egen hand. Och istället för överfyllda köttbutiker och bagerier så står hon och liksom längtansfullt kikar in genom NKs skyltfönster. Och då hittar hon till slut porten. Men nu finns det ju ingen som kan hjälpa henne att avkoda de här inbyggda meddelandena som finns i själva huset. Så hon stegar rakt in i den här superpampiga entrén och börjar gå upp för marmortrappan. Men då sticker ju portvakten ut huvudet genom en glugg i väggen. Och så säger han, det blir till att gå in andra vägen, gör runt om hörnet. Den uppgången är förbud och tjänstefolk. Så då får hon vända om och så får hon ta sig via en av körportarna som finns på sidogatan och så in i trapphuset i takt till mattpisken. Och där kommer hon då och så får hon möta Ida inne i köket istället. Så här såg det ut, det Bunsofska huset, när det precis stod klart 1888. Det var en av stans absolut finaste hus just då. Och det var supermodernt. Det fanns elektricitet, hissar och vattenledningar. Och när man läser arkitekturhistoriska beskrivningar av det här huset så återkommer liknelser som riddar och försvarsborg. Och att den här långsträckta fasaden, det är alltså tre portar. Det var ju liksom som ett helt kvarter som det omringade med två kortare flyglar när det stod färdigt då. Men att det liksom blev som en mur, den här tegelbyggnaden eller själva fasaden. Och man kan ju då se det som att den skapade en förstärkt gräns mellan ute och inne, mellan det offentliga och gatan och det privata och bostaden. Men helt ogenomtränglig var den ju ändå inte. Utöver de tre huvudingångarna så fanns det, om man tog sig in via körportarna på sidorna och kom in på innergården, så fanns det alltså 15 olika entréer att välja mellan. Och jag har själv stått på den där innergården och kan säga att jag var rätt förvirrad. Hur ska man kunna hitta till rätt våning när man står där inne? Det är inte helt lätt. Vi ska återkomma till den fastigheten alldeles snart. Men jag tänkte att jag ska bara säga att det är, som ni förstår, det här som jag har ägnat mig åt forskningsmässigt den senaste tiden. Om konsten att göra entré, skulle man kunna säga. Det handlar om gränsen mellan det privata och det offentliga och hur man tar sig in och ut ur byggnader. Jag är superintresserad av vilken information som byggnader faktiskt kan bära på. Och som vi kanske inte helt självklart tänker på. Men det finns både tidsspecifika normer och ideal som byggs in i husen. Och det kan ju handla om klass och genus. Och så vi ska liksom komma dit under föreläsningens gång. Och just när det gäller entréer och passager mellan gatan och de privata våningarna och lägenheterna, så byggs ju vissa av de här passagerna för att dölja rörelser och människor, medans, och prylar och varor också. Medans andra rum liksom blir som en fond och nästan en scen för de som kliver in. Och de här kökstrapporna, det är ju också det är ju en väg som leder rakt in i en av bostadens historiskt sett mest kvinnligt kodade rum, köket. Och man kan ju säga att
fasaden i sig, den skapar ju en rumslig avgränsning. Genom den så blir det ett, man skapar ett inne och ett ute. Den kan upplevas som ett skydd för vissa, som ett hinder för andra. Den kan skapa gemenskap för vissa eller utanförskap för andra. Och allt det här beror ju på vilken sida om den här gränsen eller fasaden man står på. Men också vem man är och vad man är i relation till just en specifik fasad eller gräns. Och de här, jag plockade några bilder som på olika sätt visar hur pass liksom stängd eller öppen en dörr kan vara. Den första är, där är en korridor med fängelseceller på sidan. Är det någon som vaktar? Nu ser de här männen väldigt glada ut, men de vaktar ju ändå dörren. Så det kan ju antingen, kan ju för vissa innebära ett hinder. Men sen har vi å andra sidan en entré där man till och med ser igenom och in. Så det skapas någon slags kontakt mellan ute och inne. Och den här forskningen, ska jag också nämna, är en del av ett större projekt som heter Bekönade rum, mångdimensionella vandringar i stadens historia. Som är ett samarbete mellan ett antal museer och arkiv och ett gäng forskare. Och det handlar dels om att tillgängliggöra samlingar som finns, men sen är det också ett forskningsprojekt där vi tittar då på olika rum ur ett genusperspektiv och ser vilka är det som har haft tillgång till de här rummen och inte och hur har det förändrats över tid. Så det handlar om bordellen, parken, skyltfönstret, kaféet och så mina kökstrappor. Och det här, det är bland det roligaste jag har gjort. Och den där bilden i mitten är första gången jag fick besöka ett föremålsmagasin. Det var helt makalöst. Alla borde bli antikvarier faktiskt. Ja, nu är det här projektet snart slut så jag liksom har påbörjat någon slags... Ja, jag försöker hantera någon slags separationsångest just nu. Så, men nu tillbaks till Östermalm, för det är där vi kommer att vara. Och det är där jag har hämtat mina empiriska exempel från. Östermalm är ju en stadsdel som idag betraktas som ett av de mer exklusiva områdena i Stockholm. Eller i Stockholms innerstad, ska jag säga. Och 9 av de 10 dyraste gatorna, alltså om man räknar då pris per kvadratmeter för de lägenheter som säljs, 9 av 10 i Sverige är placerat på Östermalm. I min forskning så landar jag då i kring förra sekelskiftet. Och då såg ju inte Östermalm ut som det gör idag. Det kallades Ladugårdslandet. Och under andra halvan av 1800-talet så börjar det här området att omvandlas väldigt kraftigt. Stockholmsskildraren Claes Lundin, han beskrev samtidigt som det här alltså då pågick och vad som hur han beskrev Ladugårdslandets då omvandling, och han upplevde det som att den här förändringen skedde i största hast. Han har bland annat då skrivit hur tobakslanden och de ruskiga men moleriska kojorna och de snedvridna ladorna ersattes av höga hyreshus ända upp i skogsbrynen. Och kogubbarna, som han benämnde dem, trängdes undan. Och de här nybyggda bostäderna började istället befolkas av mer välbärgade familjer. Här ser ni, jag plockade upp några bilder av hur den här själva byggnadsprocessen när den pågår. Och teckningen högst upp, det är, nu har jag skrivit Per Röding, jag tror det är Per Fredrik Röding. Ja, han har gjort makalösa teckningar. Så det är alltså som fotografier, och man kastas rakt in i sekelskiftet Stockholm. Så in och sök på
digitala stadsmuseet. Jag tror också Stockholmskällan har några av hans teckningar utlagda. Det är jättefina. Jag har några till som jag ska visa lite senare. Men det är alltså en tobaksodling som han har tecknat där, som fanns då mitt på Ladugårdslandet. Men det var ju väldigt blandad befolkning på Östermalm samtidigt. Det var många arbetare som bodde i gårdshusen och till en början även innan hissarna kom högre upp i våningarna, för det var inte lika attraktivt eftersom man då fick gå så mycket. Vi fortsätter med Claes Lundin och hans beskrivning, och nu närmar vi oss Strandvägen igen. Stockholm har många stränder, men blott en strandväg. Och genom fyllningar ut i vattnet en mycket dyrbar gata. Där luktar ännu sill och kolstubb ryker från de många kolgårdarna. Tegelmjöl från tegelstenshögarna. Men vägen är bred med både kör, gång och ridbanor. Planterad med träd, en riktig boulevard. Där ilar spårvagnar och alla möjliga personfordon på den långa raka sträckan. Här byggas palats. Inom få år är Strandvägen en av Stockholms förnämsta stråkvägar för den fina världen. Och han fick ju rätt. Och här kommer några exempel till, just det, Per Fredrik Röding. Och det var allt fler av de här individerna då som tog plats på Strandvägen och gatorna däromkring. Nu ska vi tillbaks till Strandvägen 29 och 33. Och det här kommer att utgöra ett exempel av fyra på hur fastigheter kunde byggas upp för att i olika grad sammanföra eller hålla isär olika grupper av individer och också skapa olika typer av flöden i själva fastigheten. Om vi då tittar på planlösningen för det Bunzowska huset så ser vi ju att de här flyglarna som går ut på varje sida. Här är alltså huvudentréerna. Som ni ser, de är ju rikt utsmyckade med massa dekorationer. Det här, att de inte är likadana är också helt nytt arkitektoniskt stilideal under tiden. Man skulle byta... Ja, förlåt. Ja, precis. Arkitekten var I.G. Claesson. Det är också han som byggde Nordiska museet och ritade och Hallwylska palatset till exempel. Och byggherre var då Bunov, som var en träpatron och en av de mest välbärgade i Stockholm under tiden. Och han hade sin verksamhet egentligen i Sundsvall faktiskt. Så det var här var då de tre huvudportarna. Och i nummer 33 så ser det ut så här. Det är makalöst fint alltså. Och otroligt pampigt. Det är marmorgolv, det är takmålningar. Det är i de fönster som vetter ut mot gatan så är det också färgat fönster. Och överallt så finns då Bunovs initialer inristade, alltså i fönster, i tak, de är skulpterade i trä och i sten, överallt. Det går inte att missa att det var han som var den som hade beställt jobbet. Och den här balkongen som nästan ser ut som en talarstol, jag vet inte vad den fyller för funktion egentligen. Men jag har intervjuat en kvinna som har växt upp i huset och vars släkt faktiskt har bott i huset sedan huset byggdes. Hon bor inte kvar där nu längre. Men hon berättade att hon som barn sprang ut tillsammans med en väninna och så stod de i den här balkongliknande utbyggnaden och så sjöng de, som hon sa, oh Romeo, oh Romeo. Och så kom det någon, då sprang de och gömde sig och sen så gick de tillbaka och så fortsatte de sitt uppträdande där. Verkligen ett exempel på
hur ett rum kan intas på andra sätt än vad jag gissar att arkitekten i alla fall hade i åtanke. Jag ska också säga att när man står i den här hallen eller entrédelen, alltså det är sprakande färgglatt, så att de här svartvita bilderna gör det inte riktigt rättvisa. Just det, och sen ser ni där är portvaktsluckan. Och om man förstorar upp den här bilden så kan man också se att det är ristat eller inblästrat eller så, portvakt i själva glaset. Och här har ni istället entrén till nummer 31 och 29. Och som ni ser så är det ju inte samma entré. Det är samma port man använde i filminspelningen av Britta i Grosshandlarhuset. Men själva entréhallen måste vara inspelad i en studio eller något. Och här i mitten längst ner så ser ni portvaktsluckan också. Den sitter jättehögt upp. Så att det är inte så att man kan kommunicera genom den direkt. Jag får mer känslan av att det blir en form av att portvakten då kan ha överblick över de som kommer in. Det var en portvakt i varje trappuppgång här. Och de skilde sig lite, nu kommer jag inte ihåg kvadratmetrarna, men den minsta var 13 kvadrat i alla fall. Och jag har försökt spåra portvakterna också, men det är inte alltid, jag har gått igenom Rotemannens arkiv, men det är inte alltid det står, alltså yrket står inte alltid. Men jag har hittat några av portvakterna i alla fall, och det är en som bor med sin familj, alltså man, hustru och två barn, och faktiskt så är det en piga skriven på samma adress. Frågan är om hon var inneboende kanske, eller ja, det är en tråd jag skulle vilja följa upp. Och sen så är det en kvinna som jobbar där länge som portvakt också under flera decennier, och hon är ensamstående och ogift. Och den kvinna jag pratade med som har bott i huset och växt upp där, hon kommer ju ihåg den portvakt som fanns där på 50-talet, Dahlgren också. Och jag har inte fått reda på när sista portvakten lämnade huset. De här portvaktslägenheterna har ju omvandlats till, två av tre har omvandlats till bostadsrätter. Bland annat den minsta faktiskt, på 13 kvadrat. Och sen är det en av dem som används som förråd idag. Men sen har vi då det här. Det var ju inte alla som då fick gå in genom den stora entrén, utan istället ta köksvägen in. Och som sagt så är det 15 olika dörrar. Jag går tillbaks till den här. För om man kommer in, där har vi en körport och där en. Och sen de här rundlarna, där, där, där. Gud, vilken vild prick det blir. Jag verkar helt ostadig. Där och där. Det är alltså kökstrapporna. Och till varje kökstrapp så finns det, eller till varje sån kök, ja, det finns två dörrar på de här rundlarna. En går uppåt till köket och en går neråt i källaren. Sen finns det ytterligare ingångar där, där och där, även från gården. Och då kommer man in i huvudtrappgången då, de stora entréerna, fast från gårdssidan till. Och sen finns det några andra ingångar som leder köksvägen in i lägenheterna som är på bottenplan. Och sen har jag faktiskt sett någon dörr till som jag inte riktigt förstår vad den är till. Så det får jag väl fortsätta förstå, leta reda på. Så. På ett sätt så kan man ju då se hur de här olika entréerna separerar olika grupper av individer. Men samtidigt så kunde de ju också vara, de fyllde ju också en praktisk funktion. För det var ju genom de här entréerna som också det som man betraktade som skräpigt och smutsigt transporterades. Och det var ju allt från latrintunnor, ved och is.
Vi ska kika lite närmare på just vad det var som transporterades i de där trapporna alldeles strax. Men först så ska jag jättesnabbt visa på fyra, vad jag skulle vilja säga, idealtyper. Alltså varianter. Nej, just det, det här! Om man vill kika in hur det såg ut i Bunsoms våning. Så, om man öppnar dörren lite snabbt. Det blir som en bonus det här. Men det är ju väldigt typiskt sekelskiftes stilideal med verkligen tunga draperier och möbler och övermöblerat. Långt ifrån dagens det här mer sparsmakade ideal. Det här lär väl komma tillbaka också. Fast man väl kanske inte... Ja, mycket damm. Så. Jo, just det. Jag ska ju då säga den här konkludera att just när det gäller det Bunsovska huset, det är ju, där har man verkligen separerat. Det är väldigt långt emellan de här olika entréerna. Och det är väldigt liten risk att de som tar sig in den stora entrén möter de som tar sig in via köksvägen. Så där kan alltså helt skilda flöden av individer och människor röra sig i huset helt ovetande om varandra. Och nu kommer vi till nästa variant då. Och det här är några kvarter från Strandvägen och den förra adressen, Ulrikagatan 15. Det är så, jag tycker det är så makalöst fantastisk entré. Och här är ju då köksingången placerad precis intill huvudentrén. Och det gör ju också att skillnaderna på ett sätt förstärks. För den stora entrén blir ju plötsligt väldigt hög och köksingången väldigt låg. Och när man då går ner, för det är det man gör när man tar köksvägen in till våningarna i den här fastigheten, så får man börja med att gå ner 3 branta steg. Sen ska man försöka få upp dörren och tänk då att man är helt... Man kanske har massor med varor med sig som ska in. Och sen fortsätter det, fortsätter trappan direkt efter man har klivit över tröskeln. Och går man in den stora entrén så stiger man istället uppåt och möts direkt av en trapp för att komma in i den liksom första stora hallen. Men det som är spännande här är att det fanns en kökshiss redan när det byggdes. Så både bud och de som arbetade som tjänstefolk i de här bostäderna kunde faktiskt ta hissen upp till våningarna. Och det här huset stod klart 1914 och arkitekten var F. Zettervall. Och han har även ritat några andra hus längs med Strandvägen. Annars ritade han mest stationsbyggnader. Han var nämligen statens järnvägars chefarkitekt. Och när man då har kommit ner för trappen så vindlar sig gångar i källaren som då, om man tar rätt gång, hamnar man i en av de två. Alltså det är gångar som leder till ett varsitt separat kökstrappa. Och på varje plan då, så är det 2 lägenheter per plan. Men de här lägenheterna har då en varsin kökstrappa. Och här ser vi, det här är bottenvåningen. Så där ser man portvaktslägenheten. Och även den har ombildats till bostadsrätt i den här fastigheten. Och här ser du, entrén är ju... till portvaktslägenheten är där. Men här ser det ut som att det finns en öppning. Så min gissning är att det har varit en portvaktslucka där. Fast det syntes inte i fastigheten idag. Att köksingången är så nära huvudingången handlar ju också om att det inte är någon hörnfastighet. Det finns inte ens några sidogator att ta i anspråk för att dela upp det. Så det är ju också
något att tänka på. Men det som händer är ju att man då, att det blir en väldigt tydlig skillnad. Där kan den som går in i huvudentrén och stiger uppåt göra det samtidigt som någon annan gör entré för att ta några steg ner istället. Så på ett sätt kan man säga att klasskillnader synliggörs genom att entréerna är så nära varandra. Sen har vi den här, en fastighet som bara har en ingång från gatan. Finns ingen separat köksentré för att ta sig in i fastigheten. Däremot, så när man öppnar den första dörren så kommer man rakt upp i en trapp. Sen kommer man till en hall och där finns det en rad valmöjligheter. Antingen tar man hissen till vänster, eller fortsätter man rakt upp och tar marmortrappen, eller så går man lite åt sidan och ner för en trapp förbi portvaktsfönstret, portvaktslägenheten, vars fönster sitter i deras, i portvaktsköket faktiskt, och så ut på gården. För att sen ta sig upp i kökstrappen, det är, om det var 6 eller 7 olika dörrar man måste passera för att ta sig från gatan och komma ända in i köket. Så här sker liksom ingen första sortering. Däremot så sprider folk ut sig när man väl har kommit in i själva fastigheten. Och så det sista. Typexemplet är Grevgatan 5, nuvarande 15. Och de här kunde jag inte låta bli, de var så himla fina. Den mjölkkärran står precis utanför nummer 5, då, eller nuvarande 15. Och lite längre upp på gatan så fanns det en bensinstation. Ja. Så här ser det ut. Där finns det också bara en entré in. Man kommer in i ett väldigt fint, vackert, åttakantigt hall först. Och sen finns det ingen kökstrapp. Däremot så finns det en separat köksdörr bredvid huvudentrén till själva våningen. Och här, det här var ritat av Müller på uppdrag av sin far som var byggmästare. Och entrén görs alltså via en körsport, så det är inte ens, alltså så häst och vagn skulle kunna ta sig in också. Och här bodde Anna-Stina Alkman som var en under mitten av 1900-talet väldigt, hon var mitt i kulturlivet och journalist också. Och hon bodde här, växte upp här som barn. Och hon har beskrivit fastigheten med portvalv, med undersjönaste grönmålningar av natur, utrustad med de skönaste skulpturer i renässans, en del Venus i nischer. Och den här då arkitekten och sonen till byggmästaren var själv utbildad konstnär, så han liksom gick fullständigt loss på väggmålningar och skulpturer där inne. Men i den här fastigheten som då har, av de här 4 jag har nämnt, har den liksom minst separering. Här är det också mest blandning av folk, i alla fall om man tittar på vad folk jobbade med. Vi har å ena sidan en, vad nu det här är, kofferdirkapten, ångbåtsbefälhavare och styrman. Det är mycket havsrelaterade yrken. Men sen har vi också förgyllare, aktörselev, kyrksångare och utöver det sömmerskobadare, målare, arbetskarer och tvätterskor. Och på bottenvåningen var det också mindre lägenheter, men sen fanns det också ett gårdshus. Och där var det betydligt mer blandat, alltså arbetare som bodde i den delen. Så Anna-Stina Alkman har också beskrivit hur möten på innergården mellan olika grupper. Så. Så det där var 4 typexempel. Nu tänkte jag faktiskt hamna... Nej men just ja, här.
Anna-Stina Alkman har också gjort en... På Stadsmuseet så finns en bok som hon har gjort själv, alltså med teckningar och handskrivna texter, som heter När gräset var grönt, där hon beskriver sin barndom. Och så det här är en bild från köket i just den här fastigheten. Den är väldigt fin. Vissa av de här bilderna har också tryckts i en bok som jag tror går under samma namn. Så det kan ni leta efter. Det är väldigt fina Stockholmsskildringar faktiskt. Och de hade också en portvakt i, det här, i den här fastigheten. Här är flera av hennes målningar. Där är byggmästare Müller, har dött och ligger på Lideparad i Vagnslidret. Till den där bilden finns en text om hur barnen leker över klasserna. Den där kommer vi snart att titta mer på. Vi säger hej till några portvakter i alla fall. Den här tuschteckningen publicerades en första gång i Söndagsnisse år 1900. Och då fanns det en bildtext till där det står Buse 1 till Buse 2. Är det han? Ja, förstår man inte på en gång. I alla fall inte jag. Några år senare så publiceras den igen och då får man lite mer information. Och då har han ersatts med Halvill. Så att Buse 1 till Buse 2 är det Halvill. Och det, de här, det är ju inte Halvill som står där vid porten till Halvillska palatset på Hamngatan. Det är portvakten. Men han är så flådigt och stiligt klädd så att han då av Buse 1 tas för att vara ägaren av fastigheten. Wahlström hette för övrigt portvakten där. Han bodde inte i palatset utan hade en egen lägenhet på Strandvägen 25. Men Wahlström är ju långt ifrån representativ när det gäller portvakterna. Det är, jag skulle säga att jag har hittat en novell som publicerades i tidskriften Idun 1926. Och där tror jag man ger en mer rättvis bild av portvaktslivet. Den heter Den tvåbenta hunden och där målas livet som portvakt fram som slitsamt, fattigt och väldigt dystert. Och det är en portvakterska då som beskriver hur hon upplever sig vara småherrskapets skräck och fasa. Och hon ser sig själv som, citat, en tvåbent bandhund som varje välrenommerad värd håller sig med nu för tiden och som är och bettlare, försäljare, springpojkars och ungars naturliga fiende. Och hon fortsätter med att likna sig själv med en fastkedjad hund som skäller på barn, tiggare och tjuvar. Och hon är den som ser till att det är snyggt och rent i trapphusen. Och att mässingsdetaljerna blänker. Och det som hon lider av då allra mest i den här novellen får man ju också då ha med sig, det att dörrklockan aldrig tystnar. Utan hon ska liksom vara redo dygnet runt för att kunna öppna dörrarna. Och hon själv då, hon säger att det här yrket, hon ser det som ett straff lämpligt den som begått det svåraste brott. Och hon menar att folk tar tjänst som portvakt för att det inte finns några bostäder. Så som portvakt så har man i alla fall tak över huvudet. Och det portvakterna gör det är att de blir som en förstärkning av de här materiella gränserna. De får en viss mån av makt genom att säga du kan komma in, du får ta en annan väg. Så här har vi några av dem på parad. Jag gjorde en ytterst preliminär snabb undersökning där jag gick igenom 3 decennier. Men jag måste göra om det så att jag inte har missat någon. Alla portvakter är ju inte registrerade som portvakter i arkiven och i Rotemannens arkiv. Men då, enligt den liksom första signalen, så verkar det som att ungefär en tredjedel av portvakterna i Stockholm då, i de 3 första
decennierna på 1900-talet var kvinnor. Och ibland var hon gift och ibland ensamstående. Och de fick då ofta gratis bostad och ved. Och ibland så kom folk ner med lite mat med dem. Alltså middagsrester. Så. Och de fungerade också som en länk. När man läser annonser i tidningarna så är det portvakten som ska kontaktas om man efterlyser något. Om man har tappat bort sin guldklocka eller portmonnä så ska det lämnas till portvakten. Om man ska sälja något via tidningen då, när man lägger ut en annons, så är det portvakten som ska kontaktas. Så att portvakten fungerar liksom som en länk mellan yttervärlden och de boende. Och det blir liksom som att portvakten verkligen lever på gränsen mellan det privata och det offentliga. Och mitt i de här välbärgade hemmen, om man just har portvakter, fanns även i andra områden, så det var inte helt uteslutande bara på i mer påkostade eller dyra områden. Ja, verkligen på tröskeln mellan privat och offentligt och mellan ute och inne. Det är jättesvårt att hitta information om det här, det mest vardagliga. Och jag har verkligen fått sopa rent i arkiven och leta vitt och brett för att få information. Och jag är inte klar, skulle jag vilja säga. Portvakterna var ju den som visste mest om alla i huset. Och om man läser både romaner och tittar och detektivromaner och tittar på filmer, så är ju portvakten, detektiverna och poliserna, det är ju till portvakten de går först. Så de har ju, det är ju också en typ av valuta, kan man ju säga, kunskap. Vi ska kika lite på de som rörde sig nu i portarna. Och det, nu blir det ju lite snabbt här faktiskt. Men bud, tiggare och svinmat får vara liksom som en... Jag rasslar på här nu, så vi faktiskt får liksom träffa dem lite snabbt i alla fall. Först latrinhämtarna. Det som olika grupper av individer som då tog sig in i våningarna via köksentrén, de kom ju olika långt in. Latrinhämtarna, de kom i vissa fall inte ens över tröskeln. De kom dessutom på natten, och därför kallades de också för lysgubbar, för de hade en lykta som hängde på magen så att de skulle kunna se i de här mörka trapphusen. Men som i Anna-Stina Alkmans barndomshem så var det två dörrar till torrdasset som då fanns inne i lägenheten. En som gick ut i själva våningen och en som vette ut mot trapphuset. Så på det sättet så kunde latrinhämtarna, då behövde de inte ens komma in i våningen. Så är det inte i alla fastigheter, men i en hel del. Och då var det kutym att man ställde en öl och en macka på dasslocket. Och då är det en uppteckning som jag läst som finns på Nordiska museet som beskriver hur de här latrinhämtarna och lysgubbarna, de blev allt bra slirigare ju längre kvällen gick, och att man helst inte ville vara sist på latrinhämtningsrundan. Och det här är ju också något, apropå alltså rent och smutsigt, att hålla sånt skilt. Det här är ju bland det smutsigaste då som förs genom den, en särskild trappa. Och sen har vi bud och springpojkar. Det finns ljuvligt många springpojkebilder faktiskt, om ni går igenom olika museers databaser och sånt där. Och de rörde sig ju oerhört frekvent i de här utrymmena. Och det finns flera, jag har läst en hel del uppteckningar av pensionerade bud som berättar hur viktigt det var att hålla en god relation till pigan i huset. Det gällde att flirta och se till att hålla en god relation så att de kunde behålla dem som kunder.
Ibland fick man öppna riktigt på språklådan och svänga sig med sina allra soligaste leende. God dag, lilla gumman. Hur mycket bira får jag ta in idag? Han är ölutkörare, det här budet. På andra ställen fick man bocka och vara respektfull. Det var inte värt att visa sig för intim. Man fick lov att med största allvar och på det mest grammatikaliska sätt som gärna skulle som gärna kunde tänkas fråga sig för. Ja. Ja. Och han berättar också om han fick när han levererade öl till Dramaten och fick en teaterbiljett, så drog han direkt iväg till en piga och gav den till henne och så där. Så liksom ett helt eget bytessystem. Och de fick också var det liksom en bra relation, så fick de slå sig ner vid köksbordet och så fick de en kaffeharva. Sen har vi ju här är mer bud. Den där tror jag är från NK, va? Ja, Nordiska kompaniet, som där killarna på rad där. Och här. Den där är inte från Stockholm faktiskt, men den var så fin. Det är superhalt. Så, och sen har vi iskarar. Toktungt. Och om man tittar, många av de här kökstrapporna är så otroligt smala. Och så ska man släpa sig upp i de här trånga gångarna med det här brötet. Här, vedkarar, fick jag också ta köksvägen. Men här är han inne i en fastighet. Men här finns det ju en hiss. Men den får han inte använda. Så att han får ta trapporna. Försäljare, de kom ju också in köksvägen. Och jag läste alltså den var ju obevakad, så vem som helst kunde ju faktiskt ta sig in köksvägen. Så där kunde, och här blir ju också pigan en liksom portvakt nummer två. Den som bestämmer om husmor ska tillkallas för att besluta huruvida det ska köpas bröd eller skokräm eller tvål eller vad de nu har. Tiggare kom köksvägen. Det finns flera exempel. Där har vi trasfröken längst bort som var en känd Stockholmsfigur under slutet av 1800-talet. Kring sekelskiftet kanske också. Ja, där har jag också hittat flera uppteckningar om hur hon kommer just köksvägen för att sälja knappnålar. Men egentligen ville hon ju inte ge ifrån sig knappnålarna då, utan få betalt. Och tjuvar. Det här var ju perfekt väg för tjuvarna att ta sig in. Mycket mer lättforcerade dörrar, men också mörkt och obevakat. Så om man slår i dagspressen så är det många exempel på hur just tjuvar har tagit sig in köksvägen. Järva inbrottsstölder, och tjuvarna lämnar våningarna med damsilver, cylinderur, brännvin, portmonär, boksamlingar, guldklockor. Det är bara några grejer av det jag har hittat i just tidningsmaterial. Och det är också rapporteras om hur tjuvar ger sig ut för att vara kontrollanter åt gas- eller elverk eller vattenledningsverk som vill kontrollera något i våningen. Och det här känner vi ju igen. Det är ju samma teknik som kan användas idag. Och det ser man också i annonser från låstillverkare. De spinner loss fullständigt på det här inbrottsgrejen. Och de här, nu, det här är vintappare. De kom längst in i våningen. Det var de enda som tog köksvägen ända in i salongen, som jag har hittat i alla fall. Hemsummerskorna, de kunde också få komma köksvägen in i, kanske inte salongen, men i alla fall förmaket. Det finns en fantastisk lång uppteckning av en kvinna som har berättat om alla sina boenden ända från hela sitt liv. Och bland annat så har hon bott på Linnégatan 50. Under den tiden så importerade hennes familj, hon är alltså ett barn då, vin. Alltså tunnvis med vin. Släkten gick ihop. Och sen kom de här tunnorna hem. De fördes direkt in i salongen. Och så kallar man på vintapparna. Och hon skriver så här. Det var alltså fest och riktigt liksom upp,
peppad stämning när de kom. Från köket kom två studdiga äldre karlar i blåvita blusar och svarta byxor och ett stort läderförkläde framför magen och bröstet. Och med en hammare och tång i en kedja vid sidan samt ett rör och gummislang i handen. De bockade och hälsade och slog sig ner på en pall nedanför vinkuttingen. Och sen så tittade man på hur de här fyllde då flaska efter flaska efter flaska. Och även de blev rätt berusade eftersom man måste suga upp vin för att få fart på trycket liksom. Men det var ett väldigt, dels så hanterade de ju en värdefull vara och det var ett aktat skrå. Det här är bara ett exempel på hur de då skulle ta sig in genom från köket och via serveringsgången. Och sen är jag så ofantligt förtjust i den här bilden så att jag tar varje tillfälle i akt och får visa den. Det är en salong. Så jag föreställer mig nu att de satt, det gjorde de ju inte, vintapparna i just den där salongen. Men den är makalöst rolig och fin. Det är någon som samlar på tallrikar. Och friare, såklart. Här får Britta, som vi mötte i början, besök av en gammal barndomsvän som är väldigt förälskad i henne. Det gick inte så bra. Hon gifte sig faktiskt med Greger, grosshandlarsonen. Nu ska jag runda av detta. Ni har ju fått en liten, om en lite väl snabb bild nu om vad som hände i kökstrapporna. Och det man kan säga är ju att det är ett helt annat liv som utspelar sig där. Helt andra relationer som uppstår än i de andra delarna av huset. Och det är alltså möten och rörelser som pågår i kökstrappans områden som då herrskapet inte hade någon aning om. Det är som att det är två världar inom en och samma byggnad. Eller att det var två världar, ska jag säga, inom en och samma byggnad. Det kommer en antologi efter sommaren där jag ska berätta mer om det här, men också de andra projekten i projektet Bekönade rum. Det jag kan säga är att efter det här projektet så är jag helt omöjlig att gå på stan med. Jag har fått den där kökstrapps- och köksingångblicken på. Och jag vill liksom tvångsmässigt in i alla portar och entréer och titta, vad finns det för spår kvar? Och här tänkte jag bara visa på lite hur de här spåren har förändrats. Det här är då från, om det är nummer 29 eller 31. De ser nästan likadana ut, de portarna. Där i den förra, den är tagen på 60-talet, den första bilden. Då finns alltså portvaktsluckan kvar. Men idag så har de stängt igen den. Men ändå bevarat själva ramen. Detsamma gäller här. Nu är portvakts, den här bilden är också tagen. Den är tagen på 70-talet tror jag. Och nu har man slagit igen den, men liksom integrerat den fint, tycker jag, i fastigheten. Och portvakten, om hon inte har ersatts av vaktmästare så har hon ju blivit digitaliserad på något sätt. Nu har vi andra sätt att få koll på vilka som rör sig in och ut i fastigheten. Och det här tycker jag är jättespännande. Alltså hur gårdagens byggnader, de omvandlas till dagens behov. De speglar också dagens samhälle och samtidigt bär de på spår av gårdagen. Just ja. Hur gick det för Britta? Hon giftes ju med grosshandlarsonen och sen så tog hon aldrig mer kökstrappan. Tog hon stora entrén. Så. Tada! Då var det.